Hej, Ami Berglund, lektor i biologi och lärare i kemi och naturkunskap. Berätta, hur ser ditt lektorsuppdrag ut? Som lektor så har jag just nu 20% av min tjänst till ett kommunövergripande uppdrag som handlar om att handleda lärargrupper som jobbar med forskning och utvecklingsprojekt. Mina drivkrafter generellt är ju att jobba för att få en bättre undervisning så att eleverna tar till sig mer och mer av det som finns att lära. Och att de bibehåller sin motivation att lära vidare också. Så det är väl en viktig drivkraft. Sen är jag väldigt nyfiken av mig själv så att jag tycker själv att det finns så mycket olika sätt man kan undervisa på. Så att det är också en drivkraft, nyfikenhet att se hur olika verktyg fungerar. Hur skulle du vilja att lektorstjänsterna utformades så att er särskilda forskarkompetens utnyttjas? Jag tror att det behövs tydligt tid i tjänsten för både den individuella utvecklingen och det här gemensamma man bidrar till. För jag tror att när man har tid till att driva egna forskningsprojekt då kommer man också längre så att man kommer kunna börja publicera, alltså dokumentera utvecklingsarbeten med forskningsmetoder. Och det behövs egen tid för att komma så långt. Och då tror jag att det kommer bli mer synligt också för andra. Och sen behöver man ju också organisera tjänsterna så att det finns möjlighet att vara knuten till seminarier vid universiteten så att man har liksom riktiga möjligheter att göra det. Och har man ett visst utrymme i tjänsten så blir det ju inte omöjligt heller för schemaläggaren kanske att hitta de där positionerna, att man kan frigöras så att man kan varannan vecka vara med på seminarier till exempel. Kan du säga något generellt om skolans förhållningssätt till forskning idag? Det beror ju på vem som uttalar sig. Jag tror att de som kanske inte själv har egen forskningserfarenhet kan ha väldigt höga förväntningar på vad forskningen ska ge i form av ökad måluppfyllelse. Och att man kanske förväntar sig att man ska få mer omfattande resultat på kortare tid än vad jag tror forskningen kan erbjuda. Det tar oftast tid att driva forskningsprojekt. Det beror ju liksom på hur omfattande frågeställningarna är också. Och vissa mindre projekt kan ju gå snabbare. Men jag tycker ändå att det finns ett stort intresse för att ta in forskning i undervisning. Så det är liksom en positiv inställning, det tycker jag att jag hör. Okej, stor fråga, men vilka bitar tänker du måste finnas på plats för att vi ska få en utvecklingskraftig skola som vilar på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet? Ja, det krävs nog mycket i att organisera det och sen prioritera hur tjänsterna ska se ut. Våga frigöra tid. Och där tror jag också att det är viktigt att inte bara titta på vilken tid som forskare ska ha och lektorer utan titta också på lärarkåren som helhet. Därför att om vi ska bedriva praktiknära forskning så är det ju tillsammans med kollegor. Och jag tror att det finns ett stort värde i att involvera kollegor i processen. Inte bara att de bidrar med sina klasser eller så utan att de också bjuds in i att delta i processen, analyser och så vidare. Och då krävs det tid där också. Men jag tror också att om skolorna har möjlighet att organisera kontinuerliga utvecklingsgrupper, tid där kollegor kan träffa för kollegialt samarbete, eller kollegialt lärande som man säger då är det en väldigt bra grund för det. Och sen behöver det också vara på plats de här mötespunkterna som måste till mellan de som jobbar i skolan och universiteten. Till exempel då att man kan följa seminarier och att man kan ha del av forskningslitteratur, att man kan vara kopplad till lärosäten.